Annars är jag försiktig med vad jag säger. För jag tror på karma. Jag tror att det man gör mot andra får man förr eller senare tillbaks själv. Förra veckan så hade jag ravioli i mina grannars brevinkast. Och då tänkte jag, undra just vad de har gjort för skit för att förtjäna det här. Till nästa tanke, jag vet. Jag har ett politiskt budskap också. Det har jag, ett politiskt budskap. Och det är ungefär så här. Jag tror att folk utomlands tar inte Sverige på allvar. De tror att vi är mesiga. Vi måste sätta ner foten rejält så de fattar att vi är coola. Därför tycker jag att vi borde skicka trupper till Irak. Och Folkpartiet står bakom mig där. Alltså vi är sent ute, så inte vilka trupper som helst, utan barnsoldater. Oj, det skulle de inte se komma. inte riktiga barn då, utan rakade dvärgar utklädda till barn. För vi skulle vinna alla strider, för fienden skulle tro att armén är mycket längre bort än vad den är. Att döma av avståndet till fienden 4 kilometer bort, vill ni ta en kaffe innan vi laddar om? Aj, vem är det som hugger med yxa? För är man för snäll, då blir man utnyttjad. Jag har blivit utnyttjad. Jag var hälsa på mina föräldrar. Deras sommarstuga. För ett år sedan ungefär var det en jättefin sommarnatt. Jag ska gå och lägga mig. Och sen så, precis innan jag går och lägger mig, så kollar jag ut genom fönstret och då ser jag att det sitter så här 20-30 mygg på nätet och kollar in på mig. Och jag ser att de vill ha mig. Och det känns inte fräscht. Man känner sig liksom som någon så här strippa. Framför någon bås med pervon. Så, bara, så jag tänker, nej, så kan vi inte ha det. Så jag tänker stänga till. Men innan jag stänger till, då tänker jag så här, nej Fredrik. De här stackarna, de lever bara en säsong. Bjud på en liten show. Så jag bara slog på lite musik och rörde mig lite rytmiskt sådär. Och det gillade de. Det hörde man bara. Så jag tänkte, jag går lite längre. Jag ger dem en liten lapdance. Gör jag bara. Så jag bara drog ner så här vid ena skinkan och bara satte mot nätet sådär. Och det var magiskt. Som du har det nu. Men då är det någon som inte fattar var gränsen går. Då är det någon som ska utnyttja den här fina situationen vi har. Då är det någon som absolut ska in med snabeln och börja pumpa. Och där är magin borta. Det känns inte bra längre för någon. Och jag blir jättearg. Jag bara, vad håller du på med? Och myggan bara, vadå? Hur vet inte jag? Du är ju fet som en zeppelinare. Det är klart det är du. Nu slår jag ihjäl dig. Men innan jag slår till, då tittar jag lite närmare. Och då ser jag att han sitter på en pytteliten ponny, va? Det börjar bli dags att avsluta nu. Och jag vet att ni tänker, men du har ju inte berättat något om dig själv. Så jag ska bara avsluta med en liten inblick om vad som har skapat mig som människa. Och det tror jag är, jag växte upp i Tierp faktiskt. Jag slog ut tänderna när jag var 7 år gammal. På riktigt, jag åkte skateboard för första gången i mitt liv någonsin. Och jag hade aldrig gjort det, så att jag visste inte hur viktigt det var att inte ha på sig gummistövlar när man gör det. Och att om man har gummistövlar så ska man inte låta skosnörerna hänga under skateboarden. Så jag bara hoppade upp på den och så vuff, så här horisontellt, och så tog jag en stor tugga trottoarkant. Stor tugga. Och slog ut tänderna till hälften. Så här, precis så att det var framtänderna och handtänderna. Det var jätteläskigt. Och jag kommer in springande till mamma. Och mamma ser det bara, oj, oj. Och nu, vad som hör till handlingen här och som är ganska viktigt. Min mamma, hon är tandsköterska. Vilket är en bra grej. Och vad som också hör till handlingen är att min pappa är tandläkare. Så mamma ser det bara, oj, oj, oj. Så hon ringer till pappa och pappa svarar. Och han säger, oj, oj, shit is going down the drain.
Han sa inte det, men jag tror att han tänkte något liknande, skulle jag tro. Så han bara avbokar alla patienter, tar in mig dit, fixar mina tänder under hela förmiddagen så att de är så som de ser ut idag. Och så följer han med mig till skolan. De är jätteoroliga. De bara, vad är det som har hänt? Och jag har ju bedövning i hela munnen. Jag kan inte prata. Och läraren bara, men vad har du med en olycka? Och bara, har ni någon specialklass han kan gå i?